Hej, jag heter Eva Faslagic och det här är min kollega Kristina Bergman. Tillsammans med vår kollega Irma Karcic vill vi önska dig välkommen till den här svenska kursen på A2-nivå som börjar den 18 april. På kursen kommer du att utveckla dina grundkunskaper i svenska. Du kommer lära dig många nya ord, du kommer skriva mer och vi kommer läsa fler texter. Grammatiken kommer vi givetvis också utveckla. Men framförallt så kommer vi prata mycket svenska under lektionerna. Du kommer öva på lite olika situationer som uppstår i vardagen. Vi pratar lite om svenskt arbetsliv och andra ämnen som kan vara nyttiga för dig. Du blir också mer bekant med svenska seder och bruk. Varmt välkommen till Academy 387 och prata svenska i Sarajevo.